till en ny jävla vlogg. Solen skiner fortfarande. Alltså nu är det ändå 3 dagar i rad. Och jag njuter. Ivy, den dagen du förstår värdet av kaffe. Den dagen, Ivy, är en lycklig dag. Precis. Ivy har faktiskt redan varit uppe tidigt och ätit frukost med John i morse. För att jag fick sova. Halle fucking luja. Så nu tänkte jag bara lite snacks som lite avokado. Jag ska faktiskt ställa mig nu och göra lite lunch. Det ska jag göra, Ivy. Eller hur? Ja, hallå. Nej. Det ska jag tydligen inte, för nu vill jag inte ha avokadon. Hallå, har du bara stängt igen mun nu? Bajsar du nu? Jag tror att du bajsar, för nu brukar spänna fötterna på det här sättet och pusta. Ja, när du pustar på det här sättet och spänner fötterna, då brukar du bajsa, eller hur? Mm. Nu är det väldigt mycket rörelse på fötterna. Och jag hör dig pustar. Känslan ibland, Ivy, när någonting ska ut, då vill man inte få in mer i kroppen. Eller hur, Ivy? Så jag förstår precis om du är skeptisk åt avokadon. Man måste tömma för att fylla på med mer, så att säga. Mm. Så kan man säga det. Ja, jag sa ju som sagt att jag ska göra lunch här, men jag kommer faktiskt slänga in en lunch från igår som blev helt magisk. För att det vi ska göra alldeles strax, eller alldeles strax, inte än, men kanske om en timme, det är att faktiskt möta upp Humlan och hennes kille Janne och gå och äta en brunch. Och de bor ju faktiskt i Solna. Så de har ett ställe där som heter Café Mezzo, tror jag. Jag tror det heter så. Jag och Humlan har varit en gång innan och då bloggade jag. Och det bananbrödet är helt fucking amazing. Alltså det är liksom Australien vibe på det bananbrödet. Och då är det bra, kan jag säga. För jag gillar inga jävla nyttiga bananbröd. Inga som smakar bröd. Man vill ha en banankaka i princip. Och när jag bodde i Australien, då tog man så här bananbröd. Det här var min liksom to go när jag bodde i Australien. Jag var på väg till jobbet. Satt på spårvagnen som jag åkte då. Gick av, tog en vanilj chai latte och ett bananbröd. Och det man gör med bananbrödet är toasted med smör. Alltså man toastar den i rosten och sen lägger smör på. Alltså det är så fucking gott. Alltså jag tror inte ni förstår. Alltså jag bodde i Australien 2011 och det är sen dess jag har varit ute efter ett sånt gott bananbröd. Och jag har inte hittat det sen jag var på Café Mezzo. Så det ska de ha. Så det ska vi göra. John är faktiskt iväg och träna nu. Vem väljer att träna en solig dag när man kan vara med mig och Ivy? Nej, det förstår inte jag. Nej, inte jag heller. Men hur som helst, välkommen till en ny jävla vlogg. Skål för den här dagen. Solen skiner som sagt och det är faktiskt fantastiskt. Om 3 veckor åker vi till Thailand. Alltså jag är så orimligt taggad. Det ska bli helt amazing. Hallå, du kan ju inte stoppa in en avokadon i munnen. Är den god? Du säger inte så mycket idag, älskling. Oj, den ligger i fickan. Så. Jag försöker ju ge bitar med mat nu också. Jag är orolig varje gång. Men jag har faktiskt laddat ner en app som heter Solid Starts. Vänta, jag ska visa er så ni förstår. Den här appen i alla fall. Och den heter Solid Starts, exakt. Här kan jag då söka på allting, alla grönsaker. Så då kan jag till exempel, okej, avokado. Hur ska man, från vilken ålder kan man äta det? How to serve? Och då visar de till exempel, från 6 månader kan man äta det så, bla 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 bla. Och det var faktiskt väldigt nice. Så att det är därför jag går efter den rakt av. För då kan jag känna mig trygg. För ibland kan jag bli jättenojig när man bara, gud, det får inte vara för små bitar. Det får inte heller vara för stora bitar. Fast hellre när de är i den här åldern. Hellre att bitarna är för stora än för små. Och sen har jag förstått det att ju mer de äter själva och får upptäcka och stoppa i munnen och känna och allting, desto mer tycker de mat är intressant, vad jag har förstått det som. Så att jag får ju bara stå ut med det här kladdet. Alltså jag har jättesvårt för att se kladd, alltså typ när ägg faller ner på hela golvet. Alltså det är egentligen inte kladdet, det säger hon får bli kladdig och vill, för det kan jag tvätta av. Men kladdet som blir runt på golvet och allting, alltså det är en stress i min kropp som väcks. Men jag ska säga så här att jag försöker släppa det, för det här är viktigt för Ivy att få ut, upptäcka världen helt enkelt. Men återigen, skål för en ny vlogg. Nu startar vi den här dagen, Ivy. Det vi ska göra nu är att slänga sängkläderna i tvätt. För nu har vi hängt upp tvätten i tvättare igår kväll, så att vi kan bädda om här idag och ha lite fräscht. Det borde vi göra nu. Nu ligger det dock en tvätt i maskinen som typ är klar om 5 minuter. Men efter det lägger vi in sängkläderna. Oh my god, innan vi gör någonting annat så måste vi diskutera. Jag såg Love Island-finalen igår. Och det här är en spoiler för er som inte har sett Love Island Games än. Men jag måste bara, vi måste prata. Alltså för det första,
Jag såg när de, du vet, skulle välja ut Jack and Justine är ju redan klara för final. Tänkar, för det är mitt favoritpar. Och vet ni vad jag tycker? Jag tycker folk är hycklare. Jag tycker folk är såna fucking hycklare. Man ingår i pakter, bla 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 bla. Men till slut så förstår väl alla att vi måste köra ut varandra, för det är ju ett spel. Men ändå börjar folk gråta, ta det personligt, börjar bråka, börjar uttala sig så jävla otrevligt och så här, man bara så här, du tar det för personligt, det är ett spel. Och då pratar jag självklart om Ray. Och grejen är, jag gillade verkligen Ray, men han, nu har han bara blivit som mig, cry me a fucking river, alltså kan du sluta nu? Jag fattar hans känsla, jag fattar den, men jag tror att han måste skilja på spelet och personligen liksom. Och sen Imani tyckte jag också var konstig, för det var ju som att hon plötsligt bara bytte sida. Och när det är några av er som skrev till mig bara, men det är väl bra om någon vågar stå upp. Man bara, ja, alltså hon får stå på vilken sida hon vill. Men hon har ju stått på deras sida, vad jag har förstått det som. Och sen plötsligt vill hon byta sida under typ spelets gång. Eller det är då hon börjar så här, nu ska jag stå på mig. Och det är då man känner så här, ja, då är det inte konstigt om de inte litar på henne sen. Och sen har vi också en annan jag är jävligt trött på, det är Jess. Man bara, ja, vi har fattat nu att du hatar John. Nu är du bara en bitter människa. Alltså det enda, du tar tillfället i akt hela tiden att bara liksom säga hur mycket du hatar John och hur alla tjejer ska springa från honom. Och jag håller med, så spring, run, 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 Forrest, run. Men jag menar fortfarande att så här, snälla låt det vara. Alltså om jag hatar en kille så hade jag bara känt, typ som, vi säger mitt ex typ, som jag tycker är en skitkille, eller han var det i alla fall när vi var tillsammans. Då kan ju jag ibland då tänka så här, ja men hoppas att hans nya tjej och han är jättelyckliga. Det kan man väl säga. Men det är ju inte så att jag skulle bara, du, ta första chans och stick från honom. För det är så här, jag bryr mig inte. Alltså, I couldn't fucking care less. Det är hennes problem, not mine. Och jag är så glad för det. Och förhoppningsvis är han en jättebra person idag. Och de har en jättefin relation. Jag kan bara hoppas. Och det är väl superbra liksom. Än att lägga så mycket tid på hur någon annan ska göra för att du bryr dig så mycket. För att du antagligen är fortfarande investerad i personen. Och jag fattar att man blir ledsen av det här, men sen måste man säga, till slut ser du bara bitter ut. Så mina favoriter är Jack and Justine, Callum tycker jag också är en fantastisk människa. Och jag gillade Imani och Ray, det var också min favorit, tills Imani blev lite skev där på tävlingen tycker jag. Och Ray känner jag bara, cry me a fucking river, det är typ så. Men annars, ja, okej, okay, vad jag menar. Men nu vet jag vilka som vann och det är Jack and Justine och jag är så glad. Jag tycker de förtjänade det och efter det alla gav skit också. För då blev jag också så här, ni har ingått i pakt hela tiden men bara för ni åker ut nu skulle du börja vända och säga att de är falska. Man bara, de har ju spelat spelet precis som ni kom överens om att spela. Ja, de körde ut det lite tidigare än vad ni hade förväntat er, ja. Men förr eller senare så måste någon av er ut så, ja, jag fattar inte. Folk tar det för personligt, eller hur Ivy? Nu så går jag och tar bort sängkläderna i sängen och sen lägger vi in dem i maskinen, det gör vi. Är du med på det? Toppen. Vad gör du älskling? Vad gör du? Va? Vad gör du älskling? Okej. Alltså någonting är så konstigt, ni vet att jag precis sa att jag hade en maskin i tvättmaskinen innan jag ska slänga in sängkläderna. Du hade en tvätt i tvättmaskinen. Ja, jag hade en tvätt i tvättmaskinen. Vad sa jag då? En maskin i maskinen. Ja, same. Någonting är så weird, alltså kolla på vad som har hänt i hela den här maskinen och jag fattar inte vad det här är. Alla kläder, nu är det lite dåligt ljus här, men alla kläder har fått sånt här stänk på sig. Alltså, vad är det här? Alltså allt har fått det. Alltså kolla, Ivys grejer, den här. Alltså handdukarna, alltså allting har fått det. Var fan kommer det ifrån? Alltså jag fattar ingenting. Alltså mina mjukisbyxor har fått det. Alltså allt har fått det, dukarna. Vad kan det här vara? Alltså det känns liksom inte som att det här kan ha varit på ett plagg. Eftersom det ser ut som att det är skvätt liksom. Men det kan inte heller komma från maskinen. Det är inte så att maskinen har skit i sig. Alltså gud, det här är så konstigt. Det enda jag kan komma på är att innan det här så körde jag precis en svart maskin. Om det kan ha att göra med att det låg något i någon, kan det ha legat någon skit i någon ficka där kanske? Och så låg det kvar i maskinen sen nu när vi körde vitt. Jag vet inte, alltså det är jättemärkligt. Alltså alla kläder är typ förstörda i den maskinen. Va? Det är lugnt om du inte vet hur man tvättar, du kanske blandar klär, tvätt, färg med... Sluta, jag vet vad, det är inget roligt just nu, för nu är jag irriterad. Alltså jag menar, våra fina handdukar, våra kläder, Johns fina luvtröja. Allt är förstört. Vet man bara så här, försöker vara effektiv och så går det ändå åt helvete. Då vill man ju, alltså jag vill börja gråta.
Oh, nu ska vi bara välja kläder till Ivy då, för att sen ge oss iväg. Vad ska vi ha på oss? Hon kanske har den här idag. Den har faktiskt aldrig haft. Jag köpte den på H&M. Alltså det är så jävla... Vet ni vad som är grejen? Det är så jävla jobbigt med knappar. Alltså vem fan gör ett plagg med knappar till barn? Ha dragkedja. Knappar är absolut fint. Men man vill ha det jävligt bekvämt när man har barn, va? Och då är det dragkedja som gäller. Så nej. Det finns en anledning varför vi inte använt den. Och det är nog den anledningen. Så jag hänger tillbaka den på en gång. Det blir igen då mjukisbyxor. Och sen kan vi bara ta en liten body på det. Ska vi ta den bodyn kan vi göra. Ja. Och sen kan hon ha en liten, liten kofta. Det blir bra. När hon kan ha sin stickade tröja över. Det blir jättebra. Och vad ska hon ha för strumpor? Ska hon ha... Funkar det i färg? Funkar det? Ja, det funkar faktiskt. Eller vänta, ska hon ha dem i färg kanske? Det blir ännu bättre. Kashmirstrumporna. Fint ska det vara. Det här blir bra. Så, där och där. Så, nu är vi alla påklädda och redo att åka till Humlan och Janne. Och du, nu, det där kunde ha gått riktigt illa kan jag säga, du. Alltså, du håller det dyrbaraste som finns i hela världen, lilla Ivy, så halka inte nu, jag säger till dig. Men du kan berätta lite mer om Love Island-deltagarna. Du tycker det är lite kul att staka dem? Ja, det tycker jag. Tycker du det är lite coolt alltså? Men vadå coolt? Det är lugnt om du gör det. Men sluta! Nej, jag tycker att... Oh my god, jag måste berätta. Hallå, Johnny väntar ju för fan barn. Oh my god, jag har inte berättat, va? Du är lite starstruck. Nej, alltså, men jag har varit så jävla investerad i Love Island, men det blir jag jämt. Alltså, för de blir ju som riktiga kändisar i Love Island. Och jag är verkligen en av dem som blir liksom, inte fans, men jag blir verkligen så här, oh my god, jag vill veta allting. Så tidigt i morse så skickar jag till John, när John är med Ivy i köket. Jag bara, oh my god, Johnny väntar barn. Och tydligen John, så var den här kvinnan gravid när de spelade in Love Island. Han var aktiv. Ja, det kan man ju verkligen kalla det. Han var aktiv. Riktig spelare ju. Och kolla, han är lite cool eller? Som playar tjejer eller? Du tycker han är lite cool, det är det som är grejen. Tycker jag han är cool? Du var inne och stakade han. Ja, för att jag tycker det här är helt sjukt. Och du visste inte att han hade barn hur du började staka han? Nej, då ville jag ju veta dramat. Så det är lite coolt alltså. Nej, men alltså gud. Långt. Han är ju helt missförstått. Han förstår ju inte, jag vill ju veta bara så här bakom kulisserna. Jag vill till exempel veta om Armani och Ray, varför de inte är ihop. Men jag tror de slutade vara ihop efter den där tävlingen när Armani började bete sig lite skevt. Det var någon som skrev till mig om, hon bara, vadå Armani står ju bara upp för att inte vilja vara i pakten. Ja. Fast nej, det tycker inte jag, då kan man väl säga det innan. Det skeva blir ju att visa det öppet för alla. Det är ju det som blir skevt. Det är bättre att bara innan du säger, vet du vad, jag vill inte ha med i er pakt så jag kommer inte spela med. Va? Jo men det handlar inte om att ha ryggrad, det är inte det jag menar. Det tycker jag absolut. Men då kan man inte sen bli förvånad när de blir utröstade. Du menar såhär, nej men då har jag ryggrad att rösta ut det, men då börjar du gråta. Hon grät inte, hon sa, ni var sjuda, men det är bara det. Men det var ju hon med. Gud, Johnny och jag är typ osans när vi pratar om Love Island. Alltså hjälp. Ja, vet ni vad, nu åker vi mot Humlan och Janne. Och under tiden vi ändå åker dit, för det är lite process med barn och allting. Då slänger jag in här när jag lagade en fantastisk lunch igår. Och jag kan säga så här. Det vill ni inte missa. Så vi ses hemma hos Humlan och Janne. Vi ses snart, vi ses efter lunchen helt enkelt. Ja men precis. Här står jag. Ja, exakt. Som du ursäktar ska jag bara sätta igång här. Ja hörni, den här delen är i betalt samarbete tillsammans med... Jag sa ursäkta. Med... HelloFresh. Och jag kan säga så här, det är nytt år, nya möjligheter tänkte jag säga. Men det vet jag fan, det är bara en annan siffra på året. Men det är tydligen nytt år. Och vad jag känner så känner jag bara så här, är det någonting som är givet så är det att jag vill fortsätta jobba med HelloFresh. För jag älskar HelloFresh. Och hör och häpna, den här koden, alltså den är så bra nu. Så att jag känner bara så här, sitter ni i soffan, sitter ni säkert, sätt er ner. Precis, bra, nu har ni satt er. 2024, klara er. Allting sitter ihop, precis som det står här nere nu. Den här koden ger er upp till 1349 kronor på era fem första boxar. Alltså bara en sån sak. Man ska alltså spara upp till 1359 kronor. Nej men alltså tänk vad mycket roligt vi kan göra för de pengarna. Ja, bara en sån sak, det är inte nog. Nu får ni även en gratis dessert livet ut. Ja, ni hörde rätt. HelloFresh har desserter och ni får en gratis livet ut.
Dock gäller bara det här erbjudandet för er nya kunder. Men ändå, det finns nya som inte har testat HelloFresh och då undrar jag bara, vad har ni gjort? Och nu, om ni nu inte har varit så smarta som jag har varit och köpt med HelloFresh väldigt många år, så känner jag bara, nu är det läge att göra det. För nu får ni både en kod och en dessert. Livet ut! Nej, men jag säger bara så här. Det finns så mycket som är bra med HelloFresh och det ska jag berätta nu. Det som jag älskar med HelloFresh, det är att det gör din vardag enkel, simpel, problemfri och framförallt god. För det finns så jäkla goda recept att välja på och ni väljer ju olika recept varje vecka. Ni väljer vilken dag lådan ska komma hem till utanför er dörr. Alltså ni väljer tid, ni väljer dag, ni väljer recept. Det finns liksom inget som kan gå fel. Och den här veckan har jag valt recept som den här. Soltorkad tomatrigatoni, stekt kyckling i krämig gräslökssås, mexikansk räkbowl, krämig dragontortellini. Alltså jag kan bara säga så här, det finns jättemånga recept att välja på. Vill ni ha det barnvänligt så finns det sådana boxar. Vill ni ha det klassiskt så finns det sådana boxar. Ja men ni fattar, det finns någonting för alla. All information hittar ni i beskrivningen som vanligt. Idag tänker jag laga den här soltorkad tomatrigatoni. Och jag tänker att vi sätter igång på en gång. Det står exakt hur långt den ska ta att göra. Och det står återigen exakt hur det går till. Och när man får den här så är det nummer 31. Ni ser liksom numret där och vilken färg. Då öppnar man här. Och då ska vi ta upp rätt påse från lådan. Ja, och är det den här. Nu råkade jag göra sönder den. Men ni fattar. Så det är så enkelt. Och här i då, exakt allting. Måttat och klart. För att vi ska göra den perfekta soltorkade tomatrigatoni. Nu kör vi. Och det bästa av allt. Nu väntar även en dessert. Vi sätter på ugnen. Ja hörni, nu ska jag njuta av min härliga varma kaka. Glöm nu inte min kod som står här. Mer information hittar ni i beskrivningen. Ja, vad trevligt. Nej. Så här, tre bitar. Ja, det är bara tre bitar. Ja, men det tror jag. Så jag sa, vi tar allt. Oh lord. Det var ju det jag kom hit för. Jo, tack. Det är mer än tre. Ja, precis. Det är typ fyra. Bra. Alltså jag sa det, jag bara, det är det enda jag pratade om med det här. Jag bara, bra. Okej, vi har en fråga. Är lasagnen, hur stor är den? Ja, min kille undrar så här. Ja. Vilken är störst? Kalkonmackan eller lasagnen? För han är hungrig. Alltså lasagnen är väl kanske en sån bit. Så får man sallad och kalkonmackan är typ så. Och så får man... Men den är delad i två. Ja. Men är den sån? Nej, det är större. Den är större än så. Alltså det är typ som en, du vet, sån här level. Dubbelmacka. Vad är det, den där banantoffefin? Eller vad det heter? Det är tegisivikex. Ja. Kolakräm, banangrädde. Ja. Du vill jag nog ha en sån bit också. Alltså, jag älskar att komma till ett café. För att humlan bara, är det här raw treats? Köpte hon precis och jag bara, åh nej. Så ser jag en grej som ser jättegod ut. Och så blev jag så orolig då att det bara ska vara så här, du vet, på typ såhär rågmjöl, svartsocker. Och dadlar. Svartsocker. Dadlar. Ja. Oj, ska du filma den? Oj, kolla. Alltså underbart att komma till ett café som har riktiga saker. Ja, de flesta har ju det. Nej, humlan. Nu för tiden ska det vara så jävla raw och icke-socker i allt.
Ja då, i min... Jag frågade dem, jag bara, är det riktiga saker? Är det socker och sånt? Hon bara, ja tyvärr. Jag bara, ja jättebra, då tar jag en sån. Nu har vi stått här framme i en timme och stannat upp. Okej. Så, då kommer vi finally till ett slut här. Alltså jag tycker synd att någon som kommer efter oss, för nu har vi handlat slut allting. Jo, tack. Jättegärna te. Ja, nu ska du få smaka det här goda bananbrödet. Jag har en fråga till Humlan och Janne. Och vet ni vad det är? Uh-huh. Är ni redo att förlora i alfabet? Alfabet? Är det dags alltså? Är det team eller är det alla mot alla? Det är team. Why? Eller ska vi köra? Ska vi köra varför sen då? Men jag har ju aldrig kört. Och nej, jag vill inte köra mot John. Men okej, okay, vi kör alla mot alla. Mot Janne och nu ska jag gå in med den här då, om vi nu inte ska... För vilka ord man får använda? Alla svenska. Nej, inga förkortningar. Måste man kunna slå upp det i typ ordboken? Ja, exakt. Det ska finnas i svenska ordboken. Ja. Inga förkortningar, inga namn. Nej. Och vad sa vi mer? Inga städer får man ha. Länder får man ha, men inga namn. Nej, inga länder, inga städer. Oh. Men det hade vi ju sista gången. Det hade vi inte alls. Jo. Nej. Vi skrev en stad, jag minns inte ens vilken det var nu. Typ Malmö eller något skrev vi. Mm. Okej då, då börjar vi så då. Inga länder, inga städer, inga namn, inga förkortningar. Bam, nu kör vi. Hemma. Och undrar vem som vann på alfabet? Självklart jag. Ni vet vem det är, ja. Benny. Det var tyvärr John. Alltså jag vet inte så här. Överlägset. Överlägset. Vill jag också bara säga. Men 50 poäng. 50 poäng? Nej, inte över mig. Jo, över det hade jag med. Jag kom två va? Över Janne hade nej, så du, John vann. Sen Janne kom tvåa, Humlan kom, nej jag kom trea, ja, Humlan kom sist. Exakt. Humlan var inte alls bra på det här. Ja, Humlan var över 100 poäng. Ja faktiskt. Nu har jag även bäddat om i sängen så att den är klarbäddad för natten. Alltså kolla här. Men alltså som sagt, jag kan inte släppa de här fläckarna som kom på kläderna. Jag kan inte släppa det. Alltså det är så jävla märkligt. Jag slängde in dem en gång till nu i maskinen bara för att se om de går bort. Men det är så här, det enda jag typ kan komma på... att det är. Det är typ så här, det var som att det har droppat så Tan Rebel vätska typ. Tan Rebel vätska. Men det är klart att varför skulle jag droppa den här borta? Alltså min Tan Rebel ligger ju här i. Så jag, alltså jag kan inte alls komma på vad det är och det är så jävla störande, för jag försökte nu med så här fläckborttagning och det är som att det kommer bort färg liksom. Men alltså jag fattar inte, för att jag menar som sagt, jag körde ju sängkläden efter det här och de är ju kritvita och de fick inga fläckar. Så det här är så jävla irriterande. Och nu försökte jag även på den här beige duken se om jag kan få bort fläckarna. Jag ska kolla här. Nej, ni ser. Alltså de går inte bort även av alltså sån här eller fläckborttagning. Så jävla störande. Ja, så att alla de kläderna förstördes ju nu. Alltså John har ju en jättefin luktröva sen normal. Den här beige, den förstördes ju. Den går inte att använda för det är liksom fläckar över hela jävla tröjan. Så störande. Men nu ska vi göra lite middag. Gud, det känns som att hela den här vloggen har handlat om mat. Alltså HelloFresh, sen vi på Café Mezzo. Och nu ska vi äta igen. Herregud, men jag är faktiskt jättemätt fortfarande. För vi åt så mycket från Café Mezzo. Jag tog ju den här banan-toffefi-tårtan. Visade jag den ens? Jag tror jag visade. Jo, det var ju den jag sa där de sa att det var äkta socker. Jag bara yes. Den åt jag, sen åt jag en fralla med grönsaker och sen deras bananbröd. Och så vi toastade det och bredde massa smör, så det så smälte smör. Jättegott. Men jag och John har i alla fall bestämt nu att nu ska vi laga en god middag. Vi har faktiskt oxfilé i kylskåpet, hör och fucking häpna, men vi har kvar det. För vi köpte det nu när vi bjöd pappa och hans sambo Agneta på middag. Så har vi en bit kvar, så jag tänkte att vi kan laga något av det. Och sen sa vi att vi kör en till omgång alfabet. Alltså det är så jävla mysigt. Alltså jag tänker att vi ska tända massa ljus här. Sätta på brasan. Och sen köra alfabet. När Ivy väl sover då. För nu är Love Island klart. Vi har liksom inget att kolla på just nu. Annars har ju liksom Love Island för oss nu har varit liksom så här heligt. Att det har verkligen varit såhär, du vet. När det väl har varit tävling. Love Island Games har varit så fucking roligt just för att det är tävlingar. Så jag och John har ju typ gått in i tävlingarna på riktigt. Och bara, oh my god, vilken taktik hade vi kört här? Alltså du vet så. Och du vet, det jobbiga är när det är så jävla spännande
Och Ivy typ börjar vakna. Vi bara, nej vi kan inte pausa nu mitt i spelet. Och så ser jag typ i kameran, i monitorn, att John bara såhär, sov Ivy, vi måste gå tillbaka till Love Island. Men det var faktiskt jävligt kul. Men just nu har vi inget mer att kolla på. Så att det blir nog alfabet ikväll faktiskt. Vad ska jag göra med den här vloggen för att ni ska tycka att det är värt att hänga med här? Vad ska jag lura er med? Det är det här man gör när man skapar en thumbnail. Ni vet så här, han var otur mot mig. Jag vann 1 miljon. Alltså man försöker hitta någonting. Man bara, och vad ska jag hitta den här gången? Jo, kanske ska vi köra diskobadet för Ivy. Oh my god. John, var är diskokulan nu igen? Vart har du lagt hennes diskokula? Men gud, nu pratar han med Dora i telefon. Och Dora och Ivy, eller Dora och John, de skriker i telefon alltid. Och alltid högtalare. Så man hör ingenting annat än att de skriker. Ni vet den diskokulan som jag köpte och fick hem? Den vet inte jag vad jag la. Det är alltid så med mig att det är så här, jag lägger den här, det är smart. Och sen bara, vart la jag den nu igen? För nu har jag även fått hem den där skummaren. Så vi kanske kan köra lite diskobad. Oh my god, fett kul. Här var ju diskokulan, toppen. Men valen har ju dock inte kommit. För jag beställde ju även en val som sprutar vatten, har jag ju sagt till er. Den har tyvärr inte kommit än. Så att jag tänker att det jag kan visa er är ju då diskokula med skummet. Alltså Arge, du förstår inte hur kul. Alltså kolla, jo. Alltså jag är så taggad. Va? Alltså det ska komma bubblor från den här grottan. Musical Froggy Bubble Blower. Alltså, nej men alltså gud, det är så fucking taggad. Vänta. Men det här är ju valen. Oh my god, nu har vi allting. Vi har en diskokula. Vi har en groda som sprutar skum. Och vi har en val som sprutar vatten. Nej, nu behöver vi batterier. Ivy, vi kommer ha the time of our lives tonight, älskling. Ikväll är det fest, Ivy. Och alltså, det roliga är att vi spelar till och med musik. Jag hoppas dock att vi kan ha den här på. För det jobbiga med oss, vi har ju mikrocement i badrummet. Så jag vet inte om det fäster på den här. Vi får lösa det, älskling. I värsta fall får vi sätta den på glasväggen. Ja. Du har en till grej att lösa, den här grodan. Här har vi den här också, den vill jag också ha. Kolla valen. Vänta, kom, jag kan ta med och visa på nära håll. Jag älskar det här med en liten hall. Helt jävla osponsrad. Men alltså, jag är ju så taggad på det här. Så här är ju då den här jävla valjäveln som ska spruta vatten. Alltså, gud, jag är så taggad. Och sen den här grodan som då ska spruta skum. Men jag vet inte vad det här lösa i är. Hur får jag ut den? Jag vet inte. Alltså, du är så, nu tror jag du är lite intresserad, Ivy. Och sen har vi diskokulan där. Det är dina grejer, Ivy. Ingen annans. Oj. Mamma. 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 Mamma, babba. Mamma och babba låter det som. Mamma och babba. Okej. Nu är jävlar. Nu ska det bli disco för hela jävla slanten. Då ska vi se. Hur sätter man på den här då? Oh my god, nu kör vi. Sitta, för jag kunde inte sitta här på våran cementvägg. Så att det blir bra där. Där får du sitta, lilla Froggy. Och sen ska vi ha valen. Oh my god, den börjar på en gång. Oh my god, okej vänta. Okej vänta. Då tar vi i diskokulan. Så. Men ska den vara så? Aha, okej. Och sen ska vi släcka ner. Och kolla nu, Ivy, vänta. Så kanske är det lite roligt med lite rött ljus och så. Och sen kommer han och gör sällskap. Oj! Oh my god! Och nu ska du på också. Oh my god! Oh my god! It's happening! It's happening! Jaha, ska det komma en jävla skum av grodan eller? Hallå? John! Grodjäveln sjunger ju bara. Om grodjäveln sjunger bara, vad ska vi göra? Men vänta, har hon bajsat färdigt? Så hon är redo för disco. Men jag vet inte vart pappret om grodan är längre, älskling. För du höll i det. Men du, det står ju dock, John. Nej, det står montering. Ta ut duschbehållaren, det gjorde vi. Släppa in munstycket, det gjorde jag. Fäst bubbelmaskinen på en vägg. Ja, det kunde vi inte.
Häll i duschgel i behållaren. Tryck tillbaka duschhållaren. Starta genom att trycka på knappen så begynner apparaten att blåsa ut bubblor. Man bara, men det gör han inte, han sjunger ju bara. John. Hjälp. Det borde ju behöva vatten, eller? Ska jag testa om det bara... Vad fan? Nu börjar han. Han börjar producera det han ska. Yes. Nej, vi undrar var vattnet kommer ifrån. I valen. Producera skum. Det är så mycket skum här nu, så jag vet inte vad. Och du älskar att äta valen. Ja. Och så undrar du ibland vad det är som skvätter på det. Det är ju just valen. Precis. Så där är badet klart. Hon är insmord och redo för säng. Det var lite för mycket intryck. Det kunde man väl ana. Det var ju mest jag som ville bada i det där badkaret. Så vi tände upp. Vi hade grodan på en liten stund. Men sen valen tog vi faktiskt bort efter ett tag. Hon ville bara ha den i munnen. Och sen när den väl landade i vattnet så var det så här, jag får vatten i ögonen. Så en i taget. Det räcker. Men jag ville bara se allt, det var lite kul. Men vet du vad, med det här sagt säger jag faktiskt tack och hej. Nu ska vi ha lite myskväll, spela alfabet som jag sa. Och så jag tänker bara att vi ses om en stund igen. Glöm nu inte min kod hos HelloFresh. Allting hittar ni i beskrivningen precis som vanligt. Och vi ses om några dagar. Puss puss. Hejdå.